välkomna tillbaka till ännu en vlogg på min kanal. Nu sitter jag i vårt nya kök. Vi har flyttat in här nu. Det är här vi bor. I dagens vlogg så har jag tänkt att jag ska visa er hur det ser ut just nu. Det är kaos, alltså vi har ju liksom inte packat upp alla grejer för det går inte. För att vi behöver möbler för att sätta in vissa saker. Och jag vill inte så här snabbköpa vissa grejer. För jag vill känna efter och se vad vi behöver innan vi köper det. Så vi inte köper någonting och så blir vi inte nöjda med det. Och så behöver vi ändå köpa någonting nytt senare. Utan det får vänta lite. Och sen så är det det här lilla problemet med att vissa grejer på IKEA är slut. Och det går inte snabbt innan de kommer in i lager igen, om man säger så. Så jag väntar på vissa saker. Men jag ska visa i alla fall hur det ser ut. Och jag ska berätta om alla mina planer som jag har i alla rummen. Och liksom vad jag har tänkt. För jag får tänka om också. För jag hade vissa idéer. Men sen när vi kom hit och såg lägenheten så kändes liksom inte de idéerna bra längre. Det passade inte in här helt enkelt. Men vi tar planerna och det här lite senare. Så himla skönt att få alltså lakanen tvättade. Vi har inte tvättat dem på typ 2 veckor. Jag försöker alltid byta lakan en gång i veckan. Annars tycker jag det känns ofräscht. Så nu var det verkligen så skönt att ta dem. Och bara få in dem i diskmaskinen, höll jag på att säga. Tvättmaskinen. Jag hade ett paket från Kiss. Jag har köpt doftpinnar. Men jag vet inte om de luktar gott. Åh, vad är det för Kiss? Ja. Jag tycker det är så svårt för det står ju så här beskrivning på hemsidan vad de luktar. Men jag vet, alltså om det står typ citrongräs. Jaha, vad fan luktar citrongräs? Så inte fan vet jag. Citrongräs. Så jag vet inte om de luktar gott eller inte. Men jag läste på recensionerna, så stod det typ att den här skulle lukta man. Och det luktar ju ganska gott. Svett. Ja. En man som doftar gott då. Inte du. Tack. Det luktar inte man. Nej, det luktar lite myskigt. Ja, men... Det är man. Men det stod liksom så att det skulle lukta här parfym. Det tycker jag... Nej, det tycker jag inte. Nej, den är typ lite för söt för det. Men den luktar gott. Det här såg jag inte på hemsidan. Men man får med både en silvrig kock och en guldig. Och det gillar jag för att alla tycker inte om silver och alla tycker inte om guld. Så är det nice att man kan byta. Fan vad nice. Den ska vi ha på toaletten. Nu ska jag ta och laga middag. Och jag ska laga en maträtt som är svingod. Jag ska... göra lite annorlunda som jag inte har gjort innan. Men jag tror det blir jättegott ändå. Skåla lite vitlök. Alltså ni fattar inte hur glad jag är över att ha liksom så här en gammal spis. Och inte en sån här jävla induktionshäll med touch. För att jag kunde aldrig starta den själv. Här är liksom bra med plats. Man får liksom plats med både en stor kastrull och en stor stekpanna. Och det går liksom att... rida på grejer här och... ja, det är underbart. Tycker inte om sånt modernt skit. Så. Vi ska pressa lite... vitlök. Jag hatar denna vitlökspressen. Det kommer liksom ut på sidan. Väldigt snålt med vitlöken idag. Jag brukar alltid ta typ så här 15 klyftor. Sen har jag faktiskt schalottenlök för att jag har som jag har hackat och fryst in. Jag bara tar lite av vad vi har hemma och så.
så häller vi i skaldjuren direkt också, för de behöver ändå tina upp lite. Nu kokar vattnet här, så då lägger vi ner hästen. Så i den här nu häller vi i lite vin. Kanske lite till. Rör runt lite här. Sen har vi i grädden. Jag saltar lite. Lite svartpeppar i alla fall. Sen har jag lite fryst persilja. Och jag är sån här, alltså jag tyckte inte om persilja. Men om det reser lite i bakgrunden så kan det vara gott. Men det får absolut inte liksom så här överta hela rätten. Det här var nog lite mycket. Jävla skit. Okej, allesammans. Nu tänkte jag faktiskt visa er och berätta om alla mina planer här i lägenheten. Hur jag har tänkt att det ska bli. För just nu är här inte så fint. Ja, men det kommer att bli bättre. Men såklart så kommer det ta ett tag innan det liksom är fint överallt. Jag vill liksom inte göra det för snabbt, utan jag vill tänka över sakerna jag vill ha och vad jag vill köpa och se om jag kan hitta lite saker på second hand och så här. Så vardagsrummet är ju verkligen alltså gigantiskt. Som ni kan se. Jag har faktiskt köpt lite grejer här. Som jag har fått upp mot denna väggen. Det där är en möbel från Ikea. Och vad är då det här? Tänker ni? Jo, det är en kattlåda. Jag såg på en Facebookgrupp någon som hade gjort så här. Så då tänkte jag att det vill jag också göra. Så om vi går här till sidan. Så ser ni att det är en öppning där. Och jag har sågat ur den öppningen. Och så har jag slipat med sandpapper. Så att katterna inte får spågor på sig. Och där inne är deras kattlåda. Och man kan liksom även lyfta på denna. Så att det är enkelt att rensa. Sen har jag även köpt två Ivar-skåp. Och det är de här skåpen. Alla har. Jag har lite svårt när allting är liksom så här i furu och i för mycket trä. För att jag tycker det blir en sån här bastukänsla. Så det jag gjorde det är att jag betsade dessa. Så jag byggde då ihop dem som vanligt och sen så använde jag vit bets. Den här var det jag använde. Och den är även matt. Jag målade med en pensel. Ett lager. Resultatet blir precis som jag hade tänkt mig i huvudet. Jag vill fortfarande att man liksom ser träet igenom så att man ser att det liksom är en trämöbel. Men jag ville tona ner träkänslan. Jag tycker att den här liksom smälter in mer i väggen. Och den är inte lika typ gul-orange utan lite mer kallare. Och eftersom den här inte är så himla träig så går det att liksom ha typ den trädetaljen och typ såna korgar och sånt utan att det blir för mycket trä. Här ska ju bli fint med lite dekorationer och typ någon tavla och sånt här skit. Men det kommer sen. Och det här är då vitrins, vår vitrinskåp faktiskt. Så här har vi ett av mina beroende. Det är glas. Det finns inget finare på den här jorden än glas. Den här dörren är lite sned och ving, men så är det ju när man köper Ikea-grejer. Och sen här i det här lilla skåpet så har vi vår lilla fin service. Då kommer vi till den här väggen här. Och tanken här det är att jag ska köpa Ivar-skåp fast som är djupare. Som ni ser djupet på de här, jag tror det är 30 cm. Men det finns de som är 50 cm. Men tyvärr är de slutsålda. Så tanken är att jag ska köpa
två eller tre sådana och sätta liksom längs med väggen. Och så ska tvn stå på så det blir vår tv-bänk. Och så ska jag betsa dem också. Så den tv-bänken ska bort sen. När vi har lyckats köpa det. De här skåpen, alltså de rymmer extremt mycket grejer. Så att det är verkligen jättebra förvaring. Om vi har två eller tre sådana här lite djupare skåp där. Så kommer vi få plats med typ allting vi äger. Och det är ju liksom lite sådana grejer som står här som då ska i det här skåpet som vi inte har packat upp än. För tvingas då så ställa den. Soffan ska vara där den står fast lite längre fram och längre mot fönstret. Och sen lite kuddar och sånt. Jag vill ha en matta. Men jag hittar ingen som... Jag har hittat den jag gillar men den är inte praktisk för katterna kommer klösa sönder den. Så jag vet inte. Vi får se. Sen här är denna delen som är lite svår att ta sig till nu när här är så mycket grejer. Det är liksom matrumsdelen. Här skulle jag vilja ha typ ett vitrinskåp. Ett sånt här riktigt gammalt vitrinskåp. Men det är jättesvårt att köpa. För alltså, de är ju så tunga och så stora. Så man behöver ju liksom släp om man ska köpa det. Vi har inget släp och vi har ingen dragkrok. Så det blir svårt för mig att köpa ett sånt skåp. Plus att, ja som jag sa, de är ju så jävla tunga så att bära upp det här alltså, usch. Men det är drömmen att ha det i alla fall. Sen har vi matbordet. Jag är ju intresserad av att köpa andra stolar. Dessa köpte vi ju bara för att de var jättebilliga. Och vi behövde stolar. Så skulle vi ha andra stolar. Så det letar jag efter på blocket. Lampan är där, jag ska byta ut glödlamporna mot några andra för att just nu är det här en fucking strålkastare så man kan ta den tänd. Ni kommer få en hel video där jag inreder den här toaletten. Där ligger Selma. Köket, här är alltså full kaos för vi får inte plats med alla grejer vi har. Ja. Och jag har lagat mat. Ja. Här vill jag ju fixa luckorna. Måla det där fula orangea vitt. Det här hände. Ja. Här vill jag sätta en hylla som går alltså från den här kanten på skåpet. Som går hela vägen och så ut på den vägen också. Sen under till där vill jag ha ett skåp som sväller mycket så att vi kan ha hushållsmaskiner och andra grejer som liksom ligger här i lådorna. Där. Så att vi har all förvaring där. Den här hyllan ska inte stå här. Möjligtvis om jag typ ställer den mot denna väggen och typ har växter där för att här är bra ljusinsläpp. Jag är lite inne på att göra prickar på väggen, alltså överallt. Men jag vet inte, jag har inte bestämt mig angående den idén än. Jo, förresten, jag har köpt maskiner. Jag köpte en sån här kit med en såg och en skruvborrdragare. Så nu kan jag göra massa grejer här hemma. Sen här är katternas lilla mat- och dryckesstation. Vi har kattmaten där i. Och jag tänker att det får vara så. Det får liksom vara deras plats här. Det var köket. Det är väldigt slitet. Väldigt, väldigt slitet är det. Det är från 90-talet. Och man tänker, åh, oh, det var väl typ 10 år sedan. Nej, det är 30 år sedan. Om vi kom in här. Så har vi vårt kontor och det är här jag har byggt ihop lådorna och betsat. Och jag ska betsa mer sen. Så jag låter det stå. Så ser jag bara sitt skrivbord och dator här. Och jag har min kontorsdel här. Tanken sen är att jag ska köpa bänkskivor. Och liksom sätta hela vägen så och hela här. Detta skrivbordet är alldeles för litet för mig. Jag får inte plats med alla mina grejer. Så det är tanken. Och sen så har jag ju symaskin. Den står där och lite sånt som jag skulle vilja ha uppe på ett bord hela här vägen. Kontoret är väl typ det som kommer bli färdigt sist. För att... ja, skitsamma hur det ser ut där inne alltså. Ingen behöver vara där. Här har vi då sovrummet. Och det ser så mysigt ut nu. Jag har faktiskt satt upp de här gardinstängerna själv. Och satt i gardiner. Det är så här två skenor. Från Ikea. Men det saknas en liten bit där. Jag har två skenor, eller fyra skenor sammanlagt. Men det behövs två små bitar till i hörnet. Men jag har ingen bra såg till att såga till det. Så det ska Rogge göra åt mig. Och så ska jag bara få upp det så att vi har liksom gardiner hela vägen. Så vi har lite tunnare. Och sen så har vi mörkläggningsgardiner ovanpå. Där ser ni mig.
Men här på denna väggen så ska vi ha tvn. Vi behöver bara fixa så att vi kan sätta upp den på väggen. Sen där mot den väggen så ska jag ha mitt sminkbord, fast att det liksom står mot den väggen. Och ska jag köpa ny spegel och lite sånt. Sen typ byta handtagen. Där vi har ju vår jättegigantiska balkong. Hela det här året så har utemöblerna som jag har velat ha varit slutsålda på Ikea. Jag har kollat hela tiden för att jag liksom vill ha dem. Och det är såna här rottingmöbler. Inte såna här flätade i plast typ, utan äkta rotting. Såna här möbler som gamla gubbar och tantor brukar ha. Såna vill jag ha. Jag har kollat på andra hemsidor som säljer från olika märken. Men antingen så har de kostat typ så här 30 000. Jag har inte 30 000 att lägga på utemöbler. Eller så har de varit slutsålda där också. De kan ha haft ett bord och en stol. Men sen har de haft soffan. Och ja. Det har inte gått att få tag på utemöbler helt enkelt. Och de utemöblerna från Ikea. Det står på hemsidan att de är slut i lager och kommer tillbaka nästa år. Så här kommer vi inte ha några möbler på ett helt år. Jag har kollat på Blocket, jag har kollat second hand. Nej, där var en gång när jag var på second hand så var det ett sånt sätt som jag ville ha. Men då kunde jag inte köpa det, för jag visste inte hur stor balkongen var. Ja, sån otur. Men tanken är att den garderoben ska inte stå där. Det är lite konstigt att ha en garderob på balkongen kan jag ju tycka. Men där ska det vara då soffa, bord, två fåtöljer. Ska sätta upp gardiner hela vägen, så här vita, luftiga, fina gardiner. Sen här vill jag typ så här bygga en typ säng hela vägen här, så att man kan ligga här och chilla och ja, så mysigt. Ska sätta ljusslingor hela taket. Och sen ja, massa växter och sånt här fint. Vi har ju en helt otrolig utsikt. Jag kan inte fatta att detta är vår balkong. Oh, just det. Även här över den här väggen. Så ska vi bygga ett kattnät. Det skulle vi egentligen göra idag. Men vi kunde inte hitta rätt virke och skit. Och måtten blev fel. Så det blev ingenting. Men här ska bli ett kattnät. Över hela denna här. Så att man kan ha öppet här. Utan att en katt ramlar ut. Hejsan! Är du utomhus? Här kommer nästa. Vi är åter in igen och här i hallen. Jag vill ha någon slags förvaring här. Hallmatta. Ja, någonting där. Vi får se vad det blir. Men här ska också fixas. Detta är vår fula toalett. Men här behövs... Ja, men piffa till lite. Sebbe har sina grejer här, det är ju hans toalett. Sätt upp någon krok här så att vi kan hänga våra handdukar. Ja, den här ska inte stå här inne. Jag tänkte visa er fler rum, men vi har inte fler rum. Nu på senaste så har jag faktiskt börjat använda mer av mina hudvårdsprodukter på dekolletaget och axlarna och sånt här också. Huden där behöver faktiskt också vård. Som nu använder peeling, för jag har lite finnar och sånt här. Funkar skitbra. If you could change out or take from. Godnatt. Kiss my lips, but do you feel?
Gud vad ljust det är. Mina ögon. Idag så ska mina föräldrar komma hit och de ska hjälpa oss med lite så här små saker. Vi behöver ju städa den gamla lägenheten. Lite så här små fix som behövs göras. Jag är jättetrött. Jag typ inte sovit någonting. Jag vaknade jättetidigt i morse och kunde inte somna om. Och jag har vaknat jättemånga gånger i natt också. Vi har hämtat pizza. Mina föräldrar har stuckit hem. Nu ska jag faktiskt försöka sätta ihop en IKEA-möbel. Ni kommer få se mer av detta i videon där jag fixar badrummet. Men lång historia kort. Man behövde göra egna hål för att sätta ihop möblen. Så ska jag se om jag kan lyckas göra det nu. Jag fick på bären. Borrade hål för att kunna sätta fast knopparna. Blir det fint, Emma? Du kommer nog inte. Jo, du. Kommer du? Varför ska du? Va? Det var dumt. Mycket bra investering. Vi ska köra en snabbis till Maxi. Köpa lite dricka. Nu ska jag faktiskt ta och plantera lite. Det var någon blogg jag visade att jag hade köpt fröer i palettblad. Så ska jag faktiskt sätta några. Ja. Ska du vara med? Du vill bara ha vattenkannan ju. Jag tror inte man ska täcka över fröna utan man ska lägga dem på ytan. Så det jag har gjort är att jag har samlat på såna här toabullar. Så jag ska klippa de här på mitten. Sen har jag en sån här som egentligen är till typ så här sminkpaletter. Men jag sätter i dem. I den här. Jag har jord. Vanlig blomjord. Och när man har fyllt upp så står det att man ska vattna igenom. Men Siri, nu blir du helt blöt i ansiktet ju. Jag har köpt lite olika fröer. Wizard Jade. Sen så köpte jag även Premium Sun Dark Chocolate. Jag köpte även Giant Exhibition Mix. Så min tanke är att jag ska plantera två fröer av varje. Där stod att det var någon som hade typ så här lera runt omkring sig. Och jag tror att det är de här, för de är gula. Men man kunde tydligen lösa upp det med vatten. Det var faktiskt väldigt lätt att lösa upp det. Ett litet, litet frö. Det är lite svårt att se om man har placerat den eller inte, för fröna har samma färg som jorden.
den här kommer jag faktiskt placera här i fönstret. För här är mycket sol. Så får vi hoppas att de här tar sig och växer sig stora. Så att jag kan ha massa fina palettblad här i lägenheten. Det får faktiskt vara allt för idag. Tack så mycket för att ni har tittat på vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!